Dags för en liten uppdatering. I bobussen. Hur långt har vi kommit? Vad har vi gjort? Vad har vi inte gjort? Vad ska vi göra? Vad tänker vi absolut inte göra? Kanske. När blir den klar? Helt klar. Jag är helt färdig. Känner jag ibland. Men i alla fall, vi tar en liten tur och kollar vad det är som är gjort. Och hur långt vi har kommit. Och vi börjar, tycker jag, i bobussens absolut hjärta. Vad kan det vara för någonting? Jo. Korvkokaren såklart. Tada! Ja. 24 volts korvkokare. Ja. Man måste såklart ha en korvkokare om man åker buss. Det är sedan gammalt. Stort tack till bussutrustningar i Nyköping som har hjälpt oss att få fram den här. Vi köpte den begagnad till ett väldigt rimligt pris dessutom. Och vi har testkört den. Fungerar alldeles perfekt. Här framme kör vi bussen. Vi tänker inte öppna den dörren. Det gör vi vid ett senare tillfälle. En stor fördel med planlösningen i den här bussen då är ju att man sitter fram och kör. Vi som är lite ljudkänsliga, jag vet att vi är en del, tycker ju om när det är tyst, och husbilar är ingen bra miljö att vistas i om man vill ha det tyst. Men i bobussen så är det ett separat utrymme för att köra, och det är ljudisolerat och det är knäpptyst där inne. Om man stänger dörren, vill säga. Och så kanske det förblir. Hur som helst, här har vi en toalett. Ja, ser riktigt skunkig ut. Vi har inte gjort någonting här alls. Men hyfsad storlek kan man tycka. Handfat. Och en liten spegel där så man kan kolla lite hur man ser ut när man har gjort sina behov. Här framme. Här. Ser ut som ett råttbo här. Men här kommer bli ordning. Vi har ju en laddare där som laddar blybatterierna. Ska ersättas med Victron. Multiplus tror jag, eller en Quattro möjligtvis. Om det är så att vi ska ha med en generator i bilden också. Eller ja, elverk motsvarande. Ja, batterierna ska ju också bytas ut mot till litium. Här uppe har vi en router, extern antenn, både för 4G och Wi-Fi. Köket är väl det som är mest klart här i bussen. Vi har en gashäll. 230 varmluftsugn från Ikea. Hällen också från Ikea förresten. En ordentlig ho. Här. Kompressor. Kylskåp. 24 volt. Stort. Frys. Stor. Mikro. 24 volt. Så. Vi har möjlighet att laga mat. Korvkokare. Vi har en gashäll. Varmluftsugn. Och mikro. Här kommer vi in då. Eller ut. Valfritt. Här sitter en handikapphiss. Den kommer vi nog att
demontera, tror vi. Vi behöver det utrymmet. Vi har en dörr som går på luft. Jättesmidig när den väl fungerar. Smidig så tillvida att du behöver inte spärra den. Och det är inget som kan blåsa upp eller blåsa igen. Och den tar inte mycket plats när du öppnar den. Men ändå en utgång på över metern skulle jag tippa. Här kommer vi då till sittdelen. Här har vi en bäddsoffa. Tog ett tag innan vi hittade rätt bäddsoffa. Vi skulle inte få plats med en armstöd och den fick inte vara för bred. Vi hittade den på Jysk till slut efter mycket letande. Dessutom väldigt skön och till rimliga pengar. Den kommer slida ut då här. Men inte mer än att det går att ta sig här emellan. Här har vi sittgruppen. 4 bältade platser med ett litet bord. Det är ingen snygg klädsel, jag vet. Den ska bytas ut. Eventuellt ska stolarna bytas ut också. Klaffbord. Kan fälla upp här så att det blir enklare att komma till. Väl tilltagen bordsyta. Här kan man sitta 4 personer ledigt. Fullt med mat på bordet, rejäla tallrikar och ändå få plats. Till och med kanske med maten på bordet samtidigt. Ja, alltså ta ifrån då menar jag. Inte på tallrikarna. Samma mönster, samma bänkskiva här. Måttbeställt. Med snygga hörn. Så man inte ska dra i. Slå sig. Där. TV. Och en soundbar. Det blir Sonos. I bussen. Tittar vi bakom sängarna här så hittar vi en varmvattenberedare, gasol. Här färskvattentank, tror jag den är på drygt 300 liter. Så det ska väl räcka ett tag. Här bakom stolarna så kommer det vara plats för en tvättmaskin. Här är garderob. Fönster till garderoben. Inte alla garderober som har fönster, men vår har. Det blir en stång plus lite fack för förvaring av kläder. Våningssäng. Den undre är på 2 meter drygt. Förvaring under. Den övre är 1,80 lång. Här ska vi se om vi kan se den snygga lampan i vägen här. Här blir duschen. 90 bred, 80 djup. Sovrum. Master bedroom. 2 sängar, 90 breda. 2 meter långa. Eller drygt 2 meter långa. Själva sängen kommer bli 2 meter, men eventuellt så kommer bäddmadrassen att gå ut 10 cm till, så det blir 2,10. Vi är långa i den här familjen så att det är gött med lite extra plats. Här kommer en rejäl tv på väggen. Och rejält ljud och schysst belysning. Vi har som mål med det här utrymmet att man ska förutom sova gott och så ska man även få en ljud och bild och ljusupplevelse i toppklass. Det tror vi. Det tror vi på. Ja.
takfönster. Så man kan kika ut lite. Sen är det ju glasfibertak på den här bussen. Och så sitter det ett innertak av plast då. Här kommer vi täcka för att få ner ljudet och även värmen utifrån då. Så vi kommer behandla taket på utsidan och sätta en akustikpanel på insidan. Takfönster kommer däremot vara kvar. Och likaså i detta sovutrymmet då. Så kommer vi sätta behandla utsidan så att det inte ska låta så mycket när det regnar då. Och för att värmen ska komma in. Sen blir det då solpaneler på utsidan. Vi har Max Airfan här. Som ska ta hand om fukten från duschen. Och övrig ventilation. Här kommer det sitta en dörr. Dörren är klar. Färdig. Men den är inte på plats. Här är ett smalt litet utrymme. Här ser man nästan vad det är tänkt som. Den som har ett skarpt öga och är intresserad av städning ser att det är en dammsugarslang. Så här kommer det komma en liten hylla som man kommer kunna dra ut. Här. Takfönster. De här stora takfönsterna är även då utrymningsväg. En Max Airfan till. Kommer nog komma en Max Airfan. En tredje här. I köket. För att kunna ta itu med matos heter det. Ja. Vad tycker ni om kaklet? Såklart att vi tycker det är snyggt, för vi har valt det. Men det är inte säkert att alla tycker om det. Om ni undrar så är det riktigt kakel som är sagt med en helt vanlig fix. Och så är det fogat. Men innan ni har synpunkter på både vikt och hållfastighet så är det ju så att bakom kaklet så sitter det våtrumsplyfa. Jag tror det är 16 mm, kan det vara det? 17, 18 kanske till och med. Så att vi vill nog tro att det kommer sitta kvar. Och gör det inte det så tar vi omtag på det. Vikten behöver vi inte bry oss om. Vi kommer ha ungefär 3 ton och 3 ton att röra oss med. När vi är färdiga. Så att nej, vi behöver inte fundera på vikten. Ja. Vi kan kolla här lite. Vi har Kelly som styr elen med belysningen. Och det är ju även då kopplat. Här har vi lite knappar också som man enkelt ska kunna manövrera när man sitter här och åker. Ursäkta råttbot här förresten. Det här ser inte klokt ut. Och det är det inte heller. Men det var här alla kablarna kom ut från början. Där man styrde all belysning ifrån. Det ska göras om. Det kommer se riktigt fint ut när det är färdigt. Men under tiden så kommer det få se ut så här. Även om det faktiskt inte alls är speciellt trevligt att se.
Ja, vad är det mer vi kan berätta där? Ja, alla väggar. 45 millimeters aluminiumprofil. Och så sitter det plyfa på det. Och det är bultat, skruvat, limmat. Det ska inte röra på sig. Och skulle det röra lite på sig, eller vilket det måste göra, så ska det i alla fall inte låta. Det ska bli en tyst buss. Det är en bokbuss. Bibliotek. Det var tyst. Det måste vara sedan gammalt. Nåväl, när vi ändå är inne på just det där med bibliotek. Vi har sparat en bokhylla här. Här kommer vi ha böcker. Mest för att det är snyggt. Men också för att det är en liten, vad ska man säga? Det är lite från ursprunget också. Det är en del som är, bokbussen betyder rätt mycket för många människor. Det har vi förstått via sociala medier. Vi har haft kontakt med före detta anställda som har jobbat i den här bussen. Både bibliotekarie och bibliotekarieassistenter. Heter de så? Även då chaufförer. Ja, jag ska låta det vara osagt. Men de vi har haft kontakt med verkar vara supertrevliga och de brinner, eller brinner verkligen för uppgiften. Att se till att sprida det skrivna ordet. Fantastiskt. När bussen är klar och vi har tid över så ska vi försöka ta oss tillbaka till Umeå där bussen kommer ifrån, och så ska vi försöka få med så många som möjligt som har jobbat i den här bussen på en liten tur. Förhoppningsvis ska vi kunna bjuda på lite god mat. Det ska bli spännande. Det ser vi fram emot. När det blir vet jag inte. Det kanske blir om 1 år eller 2 eller 10 eller 20. Det vet jag inte. Men det är vår ambition i alla fall. Vi återkommer. Vi hörs. Hej då.